Och ja då, om vajer och vind. I år hade vi en speciell vinter då, med 4 kuldeperioder. Och ja, kulden var det så, men det bästa när det lät på det var Nyholska. Jag är inte god på Nyholska, för det var ganska förfärligt. Ja, så kom det lite snöv. Du gick inte över den där, just det. Och bara inte, så kom det lite snöv. Och så blev det mildvärd, och så blev det regn, och så blev det kallt igen. Och så hade jag joklen på nytt då. Och jag sandade 4 eller 5 gånger från stövarna ut i fjösen. 4 eller 5 gånger. Och då kan du skönna hur det... Och det var väldigt... Och jag var redan och skarade på vägen då. Ja, men du måste gå längre, va? Har vi fått med oss gäst? Ja. Du måste gå längre, du. Men jag känner inte att följa dig. Ja. Du ser en skatt på benen, men det ska Björn Hille laget till. Ja, det var en grund till att jag stoppte här nere. Ja, för att jag var lite kärr på kärlek. Det var förfärligt mycket vatten. Jag en del var det, men satt för det var det frösta som grävde mig. Och det var vägvatten var full. Men vi ska laga fint igen här. Så jag var med kallt lite. Du ser det en del då, så han grävde lite grann. Men det var inte så mycket vatten. Sen kanske skulle tro att det är skadad här. Mm. Men du vet att det började, när det tar vinden och regnar där, så höll det på hela tiden, så blir det någon liten grann då. Ja, när det tar ska bli tätlaga igen nu med fin grusa väg och grejer. Ja, det tvilar sig på du fått det. Ja, då. Vi kan skicka in här. Vi kan köra för exempel, ja vi kan köra lite inover och så uppover här. Vi ska tjocka tummadungar ligga in här. Jag ska ta bilen. Du kan, visst du köra? Ja. Visst du köra, det är fina bilar. Jag vill helst inte ha med dig, men du må gå ut igen, du. Det var inte rart, men det är sånt det. Jag vill helst inte ha det med dig. Du får gå ut igen. Så du ser, det är lite, men det ska bli fint att laga igen. Ja. Och där står det spettar. Och jag och han spettar galt tungt. Han skulle in under på ski här. Och jag, bilen min stod där. Och det var så hårt att bilen min glide och ville ta bänderna med 2 tag i ett spetter. Så hårt var det. Nej, med Färjestad. Ja, och ägaren han spettade ner i fjärde och fick tag i 3 bötter med sand. Och sånt där, och då gick det. Men det var så hårt att vi kunde nästan inte stå på fötterna. Det var så förfärligt, man att du anade till det. Men det är sånt, det är när vi får sån käftande varje. Och förfärligt med det. Så det kan du säga.